Ja, det ser ut här då. Vad är det som har hänt? Inbrott. Inbrott? Åh, gud vad läskigt. Var är krisgruppen? Krisgruppen? Ja, du vet, jourhavande präst, lite fika, bröd, en varm filt och så några dagars ledighet som man kan bearbeta chocken. Ja, du, det här är absolut ingenting skämt om. Nej, verkligen inte. Jag tycker det är jätteallvarligt. Du vet, jag drömde nämligen i natt att det var inbrott här. Jaha. Ja, ja, hjälp till att plocka i ordning här nu. Hjälp till det. Åh, gud. Jag syns också det. Jag drömde nämligen natt att jag fick ont i ryggen och nu när jag böjer mig ner här så stämmer det. Jag kan inte komma längre, titta här, det är stopp. Jaha, så jag ska plocka upp allting här själv då, tycker du? Vi har väl personal som tar hand om det här? Det är du och jag som är personalen, Sally. Vad finns solidariteten då, Eva? Va? Du och jag, vi är ju chockade brottsoffer med ryggont. Det är konstigt. Jag drömde faktiskt att det var inbrott här och att jag fick ont i ryggen. Jag kan ju inte hjälpa att jag är samdrömmare. Jag hade ju mycket hellre drömt om en halvnaken Björn Ulvaeus i Australien om jag hade fått välja. Fattar du inte att jag är synsk? Men kan du inte vara tyst med det nu? Jag tror inte på sånt där trams. Nu tänker jag ringa till polisen. Nej, men det är bara att glömma. Då skickar de hit någon trött konstapel som ska komma hit och pensla lite grann och äta munkar. Och sen händer inget mer. Det var väldigt för du verkar ha dåliga erfarenheter av polisen. Inte alls. Vi har haft ett mycket gott samarbete genom åren. Jag har bland annat gett dem 6 000 heta tips om Palmemordet. Lägg på nu.